Mitt namn är Fernando och jag är komiker och skådespelare. Och nu söker jag jobb hos dig. Håll i hatten. Vote for Fernando som er neste president. Det kommer bli jättebra det. Jag lover det, när jag blir president, då kommer det bli bättre för löginkomsttagare. Det kommer bli bättre för medelinkomsttagare. Det kommer bli bättre för höginkomsttagare. Det kommer bli bättre för alla äldre, för alla yngre, för alla barn då. Och alla hundar och alla katter. Men framförallt för alla blattingar kommer bli ännu bättre för. Men du Fernando, det finns ingen president i Sverige. Ja, vad menar du med det då? Det finns inte. Ja, men det är därför jag ska bli det då. Och när ni röstar för mig då, vote for Fernando, då kommer jag bli er nästa president. Så vote for Fernando, det kommer bli göttare än krämde. För jag kommer bli er nästa president. Nu kör vi igång.